Om inget annat funkar, då brukar man ta den här. Jag antar att alla vet vad incest är. Om ni inte vet, det spelar ingen roll på det. I alla fall olagligt. Först träffade jag Marie-Louise och just vad jag blev kär. Vi tänkte väl anförlova oss, min pappa sa tyvärr. Håll fingrarna ifrån den, la med min son och sky henne som bäst. För du och hon och samma far och då blir det incest. Sen träffade jag Linnea och vi prassade en tid. Sen kunde det inte hjälpas att Linnea blev gravid. När hennes mor fick se min far spände hon upp ett tjut. Linnea var min syster och sen fick vi göra slut. Anita och Karina, Britt, Louise och Siv. Ja, 100 andra damer fick jag stryka ur mitt liv. För pappa kände deras mor och sa det till direkt. Hon kan du inte gifta dig med, för vi är faktiskt släkt. Förstår du medborgare att jag blev ganska sned. Varenda dag i våran by var jag besläktad med. Mitt sexualit krånglade till aska blev min glöd. Så jag gick till min mamma, ja, och klagade min nöd. Min käre son, som mamma då, ute i enkelhet. Din farsa är en jävla bock som alla människor vet. Och alla dessa damer är han säkert upphov till. Men han är inte far till dig, så gifta med vem du vill. Ja.